Lekt med storbror. Oh, vad är det, mamma? Vad är din storbror då? Vad är din storbror? Vad är din storbror? Du ska... Ska du ligga och sova i natt? Och sova länge? Ja. Med mamma och pappa? Ja, vad roligt. Jag är inte uppe på natten och busa. Nej, inte uppe. Flera timmar på natten. Ah. Ska du göra det? Ska du ligga och skratta då? Nu ska du gå. Vem är arg? Jag är jättearg. En röd tåg. Ett rött tåg som är jättearg. Han är ju ledsen, den tåget. Hur ser han ut när han är ledsen? Och jag är Thomas, jag är jättearg. Titta, han är ledsen. Nej, oj. Hur ser det ut när du är ledsen, Pelle då? Pelle? Nej, nästan tåg. Hur kan det se ut? Nu ser det ut som ett argt tåg. Hur ser det ut då?